Nu ska vi ägna oss åt en ny mätning från Novus som visar att allt fler som väljer Sverigedemokraterna gör i första hand som en protest mot de övriga partierna. Vi har med oss Ann Tiberg som är politisk reporter, och man kan väl börja med att fråga, varför tror du att man missnöjesröstar i så mycket större utsträckning på Sverigedemokraterna nu än vad man gjorde för ett halvår sedan? Ja, det kan man ju fråga sig. Man kan ju fundera på om det här hänger ihop med att vi har en situation med hög arbetslöshet, många varsel, 3000 i februari, medan, och de ordinarie partierna, eller de andra partierna, adresserar inte riktigt de här frågorna. Den politiska debatten har handlat om Centerpartiets idéprogram. Den har handlat om Socialdemokraterna diskuterar vinst i välfärden. Vilka pratar om de frågor som berör människor i deras vardag? Den frågan kan man i alla fall ställa. Men om jag skulle komma med ett inlägg i debatten och du och jag sitter och diskuterar det här nu, så skulle jag säga, Ann, det här gör ju folk bara för att markera mot dem ordinarie partierna, att ni får se upp här nu så vi inte gör det här när det är val. Vad skulle du svara mig då? Du skulle du säga att 2 år till nästa val, det är ganska säkert, safe bet. Vi gör det här just nu och sen när det är på riktigt, då röstar vi på de andra partierna. Klart det kan vara så, det ligger naturligtvis en hel del i. Och sen får vi inte glömma att vi har ju flyktingar kommer till Sverige i ganska stor stridström just nu. Man diskuterar invandrarfrågan på massor med olika sätt. Billström är ute och pratar om volymer. Frågan är aktuell och i människors huvuden. Och det tror jag kan spela in också i det här. Men där tar du ju en fråga som har varit liksom en huvudfråga för Sverigedemokraterna ändå. Nu, enligt den här undersökningen, om jag har tolkat den rätt, så har man verkligen inte valt att koncentrera sig på frågor, utan man har verkligen markerat och sagt att jag lägger min röst just nu på Sverigedemokraterna för att markera mot de andra partierna. Vad ska de andra partierna göra, tycker du? Alltså, det här är ju goda nyheter för de andra partierna, måste man ju komma ihåg. Proteströster är flyktiga röster. Det här är väljare som kan vinnas. Det är dåliga nyheter för Sverigedemokraterna. De har gått ut och sagt, vi håller på att förändra oss och bli en annan typ av parti, ett bredare parti. Vi ska bli Sveriges tredje största parti, säger Sverigedemokraterna. Det blir inte så lätt med alla de här proteströsterna som väldigt lätt kan sticka iväg till något annat parti. Kan vara lite klurig fråga, för jag har inte tipsat dig om den innan, men du skulle uppskatta vilka röstar på Sverigedemokraterna för att de vill rösta på Sverigedemokraterna och vilka röstar på dem för att de är missnöjda med allt annat. Hur ser du? Ja, den här siffran säger ju att 63%, 2/3 av Sverigedemokraternas väljare väljer Sverigedemokraterna som protest. Det, och den siffran har ju då enligt den här mätningen stigit väldigt kraftigt det här senaste halvåret och förklarar att de har gått fram så mycket. Och Sverigedemokraterna trodde ju, nu går vi fram med ett nytt kommunikationsplan. Vi ska bli ett bredare parti, vi ska inte förknippas med arga unga män. Det har ju inte alls fungerat. Och det här visar ju att det som de har dragit till sig är människor som är arga på den konventionella politiken. Nu får väl politikerna från de andra partierna skärpa sig och passa på, om de nu vill ha de här rösterna, och vara tydligare i frågor som berör människor i deras vardag. Det kan ju vara ett svar på detta. Ska vi tolka någonting inför valet av det här? Eller kan man dra några slutsatser av det? Ja, jag tycker man kan dra slutsatsen att det finns flyktiga väljare här. Och det vet vi ju. Alltså, det som normalt sett händer mellan val, ofta, när folk är osäkra och arbetslösheten är som den är, det är att soffan ökar. Fler och fler blir osäkra. Nu går fler och fler istället till Sverigedemokraterna. De är up for grabs lite grann, om man ska vara lite cynisk här. Tack snälla, Ann. Får du vara det. Tack för idag.